Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. Jag heter Jan Collin och idag är det dags för en lite ny kanaluppdatering. Men innan jag börjar med den så tänkte jag bara meddela att idag kommer det upp två videos. Det är dels den här kanaluppdateringen och sen också Minecraft-avsnitt nummer 3. Så Minekungen som vi ser här, som verkar vara en riktigt fan av Minecraft, så hoppas du tycker om det här. Lämna en tumme upp såklart, så vi uppskattar vi det och kanalen stöttas. Men i alla fall, det kommer bli lite ett nytt segment på kanalen. Jag la ju upp den här behöver er hjälp-videon för några avsnitt sen. Och då fick jag många bra avsnitt på vilka spel ni ville att jag skulle köra. Och även lite Samsung Galaxy S8 mot Samsung Galaxy S6 Edge. Det kommer komma upp i framtiden en gång. Vi får se kanske den här nästa vecka eventuellt. Sen fick vi också ett förslag från Parka Films här. Hoppas uttalade det rätt. Men kan du göra mer tech reviews? Typ köpa 5 billiga gadgets och testa dem. Det tyckte jag var en väldigt bra idé. Jag har ju inte jättemycket pengar, men jag tänkte att vi kan börja lite smått i alla fall. Och jag har just nu i alla fall beställt hem en fidget spinner och sen också en fidget cube. Så det kommer komma upp eventuellt att det kommer den här veckan redan. Så en liten unboxing på dem och även visa upp dem lite på kanalen här och se. Så hoppas ni gillar sådana videos. Och sen kommer det också lite andra grejer. Typ så här lite modeller man kan visa upp och bygga. Som till exempel den här. Som jag tyckte verkar riktigt häftig. Det är så här Leonardo da Vinci-inspirerade modeller. Gjort av trä som man bygger ihop själv. Som man funkar. Man kan, här är katapulten som funkar att skjuta iväg med. Som jag tänkte köra också. Och lite sådana grejer. Sen får ni gärna ni tips också om billiga gadgets att köpa in. Som jag kan visa upp i videorna och som ni vill se. Jag tycker det här är sånt är riktigt roligt. Sådana här lite speciella coola grejer som alla kanske inte alla har. Eller som är väldigt populärt för tillfället. Men det kommer komma upp den närmsta veckan. Hoppas jag på. Jag väntar på leverans. De skeppades iväg idag. Så riktigt taggad för det måste jag säga. Och jag tror det kommer bli ett bra tillskott till kanalen. För att just nu har vi mycket här med Nintendo Switch, mobiler, gaming. Och sen kommer det också gadgets till. Så det här blir nästan en väldigt bred kanal på teknikämnet. Eller teknikrelaterat grejs. Så jag ser fram emot det riktigt mycket. Kommentera om ni också gör det. Lämna en tumme upp såklart. Så kommer det här stötta kanalen jättemycket. Fortsätt kommentera. Jag försöker svara på alla kommentarer. Så, och tacka för alla positiva. Det är riktigt grymt ju. Så glöm inte att spana in Minecraft-avsnitten nu. Det är nummer 3. Sen kommer det även komma upp lite mer gamingsvideo såklart. Ibland kommer det 2 avsnitt som idag. Jag hoppas ni gillar det. Men i alla fall, tack så mycket. Prenumerera om du inte gjort det. Annars var det en riktigt bra dag. Så hörs vi. Hej då.